Välkommen till dagens föreläsning som handlar om Laplace-transform för att lösa ODE. Det här är från kapitel 4 i boken. Laplace-transform används mycket inom reglerteknik och elektriska nät för att lösa ordinära differentialekvationer som uppkommer i de fälten. Och ganska ofta där så vill man ha signaler som startar vid en viss tidpunkt, stora T, så att de är noll fram till en viss tidpunkt, stora T, och sen går upp och blir till exempel lika med 1. När man slår på en krets, till exempel vid tiden stora T. För att modellera det matematiskt så använder vi Heavisides stegfunktion. Heavisides stegfunktion, den är 0 fram till tiden T lika med 0. I den punkten så låter vi den vara lika med en halv. Och sen för T större än 0 så är den lika med 1. Så den gör ett steg på det här sättet. Om man har en funktion f av T som man vill ska vara 0 fram till punkten stora T och sen ska utvecklas enligt något sätt. Då använder man den här Heavisides stegfunktionen på det här sättet. Man tar f av T minus stora T gånger täta då Heavisides stegfunktion av T minus stora T. För produkten av de här två kommer då vara 0 så länge som T är mindre än stora T. För då är Heavisides stegfunktion 0 så blir 0. Och sen när man kommer fram till sin stora T så får signalen det värdet som f av T minus t har. Så då börjar den utvecklas därifrån. Och då vill man kunna räkna ut Laplace-transformer av sådana här funktioner. Sådana här fördröjda funktioner. Okej, okay, ska vi försöka göra det då så utgår vi från definitionen av Laplace-transformer. Laplace-transformen av t av f av t minus stora t gånger täta och t minus stora t. Den är integral från 0 till oändligheten. E upp till minus st gånger funktionen f av t minus stora t gånger Heavisides stegfunktion täta av t minus stora t. Ja, då kan vi ju ta bort Heavisides funktion och istället låta integralen gå från stora t till oändligheten eftersom Heaviside är 0 fram till stora t. Då får vi det här uttrycket. Nu skulle vi vilja uttrycka det här i termer av Laplace-transformen av f. Och det är nästan på en bra form här, men vi har f av t minus stora t och vi har också start av den här integralen från t istället för 0. Okej, men det kan vi ta hand om på en gång genom att göra en variabelsubstitution. Låta tau vara lilla t minus stora t. Då kommer d tau vara lika med dt och integralen kommer gå från 0 till oändligheten. Vi får e upp ett minus s och där får vi istället tau plus t. Och så f av tau, det tau. Och då kan vi bryta ut e upphöjt till minus 1 stora t. Och det som vi får kvar då, det är precis Laplace-transformen av f. Så Laplace-transformen av den här fördröjda funktionen, den är e upphöjt till minus st gånger stora f av s. Ta ett exempel på det här då. Vi har en spänning e som slogs på vid tiden t lika med 1. Det beskrivs av funktionen f av t som är e gånger Heavisides stegfunktion theta av t minus 1. För när t är mindre än 1, då är den Heaviside 0. Och när t är större än 1, då får vi att f av t är lika med e. Så då får vi en sån här stegfunktion som går upp till nivå e. Okej, okay. Laplace-transformen ges då av... Okej, okay, då har vi ju... Funktionen som var i förra sliden f, den är här ersatt av bara en konstant värde t. Så vad är Laplace-transformen till funktionen? Det är konstant värde e. Vad blir Laplace-transformen till funktionen 1? Ja, den är 1 genom s. Så funktionen då konstant e, den är lika med e genom s. Och med den här fördröjningen så får vi då e gånger e på minus s dividerat på s. En annan sak som förekommer förutom fördröjning innan de här tillämpningarna är impulser. Så givet epsilon större än 0 så introducerar vi den här delta. Delta epsilon av t. Den är 0 fram till minus epsilon. Och sen är den 1 genom 2 epsilon. Och epsilon tänker vi oss ett litet tal så blir det något väldigt stort här. Fram till epsilon då den går ner till 0. Så det är en spik kan man säga som slås på precis från minus epsilon till epsilon. Men ser ut på det här sättet då när vi plottar den för olika värden på epsilon. Ju mindre epsilon är desto mer, desto smalare blir den och desto högre blir den.
Integralen är hela tiden 1, så arean under kurvan är hela tiden 1. Diracs delta, det är en idealiserad sån här enhetspuls. Så det är delta, den kallas för delta, och det är när vi låter epsilon gå mot 0. Så det går en spik som hela tiden, de har hela tiden arean 1, men vi låter den bli skarpare och skarpare. Och så definierar vi delta som gränsvärdet av det här objektet. Så det är viktigt alltså att integralen hela tiden är 1 av de här. Och att epsilon, för fix epsilon större än 0. Okej, vad blir då, vad händer om man integrerar en sån här funktion? Och då tittar vi först på integralen minus oändligheten till oändligheten av Diracs delta av t minus t0. Det betyder att det är en delta-funktion som slår till i punkten t0 och blir en sån här spik. Och så tar vi den också gånger en funktion f av t, en kontinuerlig funktion. Ja, då är det här samma som att ta gränsvärdet när epsilon går mot 0 av integralen av delta epsilon av t minus t0 gånger f av t i t. Och så sätter vi in då vad delta epsilon är. Då får vi gränsvärdet epsilon går mot 0, 1 genom 2 epsilon, integral från t0 minus epsilon till t0 plus epsilon av den kontinuerliga funktionen f av t i t. Och när vi då låter epsilon gå mot 0 här, ja, då går det här emot värdet i punkten t0. Så resultatet, eftersom f är kontinuerlig, blir då f av t0. Så när man integrerar en funktion f mot en sån här Dirac-spik, då resulterar integralen i att man får ut värdet i punkten som den här spiken sitter i, nämligen t0. Okej, nu ska vi använda det för att räkna ut Laplace-transformen av en sån här Dirac delta evaluerad i t minus t0. Ja, då skriver vi in det i definitionen igen. På det här sättet. Sätter in delta och så vet vi här uppifrån att när man tar Dirac delta t minus t0, då får vi precis ut funktionen f's värde här. Och i det här fallet är funktionen e upp till minus s t. Så då blir Laplace-transformen e upp till minus s t0. Nu är man noggrann här, så ser man att den här delta, den uppfyller inte vårt villkor att den ska vara begränsad och växa långsammare mot oändligheten än en exponentialfunktion. Men man kan definiera det här ändå med hjälp av de här delta epsilon och låta epsilon gå mot 0 och få en rigorös definition av Laplace-transformen av delta. Okej, vad händer då om vi sätter t0 lika med 0? Om vi går i gräns, om vi tittar på det här då, vad blir Laplace-transformen av delta av t? Ja, låter vi t0 gå mot 0. I det här uttrycket får vi limes t0 gå mot 0 e upphöjt till minus s t0. Och går t0 mot 0 där, då blir det ju 1. Så Dirac delta är alltså den funktion vars Laplace-transform är lika med 1. Nu går vi vidare till huvudtemat i den här föreläsningen. Det är att lösa ordinära differentialekvationer med Laplace-transform. Och vi kommer faktiskt också kunna lösa integralekvationer, som ni kommer se ett exempel på, med hjälp av Laplace-transform. Och det gör vi det i 4 steg. Vi börjar med att Laplace-transformera ekvationen. Det är nummer 1. Sen sätter vi in begynnelsevillkoren, för vi kommer ha derivator i ekvationen. Och då kommer ni ihåg att när man Laplace-transformerar derivatorn av en funktion, då får man s gånger funktionen, men man får också med begynnelsevillkor f av 0. När man har satt in begynnelsevillkoren, då har man fått en algebraisk ekvation uttryckt i s. Och i det här tredje steget så löser man den algebraiska ekvationen. Så man får ut Laplace-transformen av lösningen till den ordinära differentiala ekvationen man började med. Och i sista steget så transformerar man tillbaka. Då har du fått svaret, vi har fått lösningen fast vi har fått den på transformsidan, på s-sidan. Och då måste vi transformera tillbaka den funktionen till t. Och det gör man typiskt genom att använda tabeller. Vi har ju redan räknat ut Laplace-transformer för väldigt många funktioner. Och det finns tabeller med som är mycket, mycket mer innehållsrika än det vi har hunnit med hittills. Så då använder man en sån tabell och så får man fram vad lösningen är. Jag vill ge 2 exempel på detta. Börja med ett begynnelsevärdesproblem. U bis plus 2 u prim plus u lika med e upphöjt till minus t.
U av 0 är 0, U prim av 0 är 1. Då ska vi Laplace-transformera den här ekvationen. Så då måste vi börja med Laplace-transformera U bis. Ja, det blev U, S kvadrat. Och så Laplace-transformar vi U som vi skriver som stora U av S. Minus S gånger U av 0 minus U prim av 0. Sen ska vi Laplace-transformera nästa term. 2 U prim. Det blir 2S U av S minus 2 U av 0. Och sen slutligen Laplace-transformera U, då blir det bara stora U av S. Högerledet, det är Laplace, e upphöjt till minus t, det vet vi sedan tidigare att det är Laplace-transform 1 genom S plus 1. Då har vi gjort första steget. Nästa steg är att sätta in begynnelsevillkoren, och det är alltså U av 0 är 0, U prim av 0 är 1. Då får vi den här ekvationen. S kvadrat plus 2S plus 1 gånger stora U är lika med 1 genom S plus 1. Plus 1. Då kommer steg 3 att vi ska lösa den här ekvationen. Och det är nu ser att det blir mycket enklare, för nu är det inte en differentialekvation längre. Det här är en algebraisk ekvation. Så vi kan enkelt lösa ut U. Och vi använder också faktorisering här av det här andra grads polynomet, att S kvadrat plus 2S plus 1, det är ju S plus 1 i kvadrat. Till slut får vi då att stora U av S är 1 genom S plus 1 upphöjt till 3 plus 1 genom S plus 1 upphöjt till 2. Då har vi gjort de tre första stegen. Vi har löst differentialekvationen fast vi har lösningen nu formulerad i termen av S i transformsidan. Nu ska vi transformera tillbaka. Och det gör vi genom att vi har en tabell av kända Laplace-transformer som vi redan har räknat ut. Och då har vi till exempel den här då, att Laplace-transformen av T, M gånger E upphöjt till minus T är n fakultet genom s plus 1 gånger n upphöjt till 1. Och då får vi att u av t blir en halv t kvadrat e upphöjt till minus t plus t gånger e upphöjt till minus t. Så kan man göra då för att lösa en ordinär differentialekvation med hjälp av Laplace-transform. Och det är alltid de här fyra stegen som man ska upprepa. Kommer ett exempel till som är lite mer tillämpat från elektriska nät. Då har vi en spole med induktans L lika med 1. Resistans är lika med 4 och kapacitans C lika med en tredjedel. De är seriekopplade med en spänningskälla som ger spänning U av T lika med E på 1 minus 2T. Då ger strömmen I som lösning till en sån här differential och integral ekvation. Så vi har att induktansen L här som var 1, den kommer ihop med i derivata målsättning på tiden, i prim, plus resistansen som var 4 gånger i, plus 1 genom kapacitansen, och den var ju en tredjedel, så där får vi en faktor 3 gånger integralen av i av tau, det tau. Allt där ska vara lika med spänningskällan u av t, och från början har vi ingen ström, alltså i av 0 lika med 0. Så här står alltså i prim av t plus 4 i av t plus 3 integral i lika med u. Då Laplace-transformerar vi det. Derivatan ger s gånger i av s. Och begynnelsevärdet i av 0 är 0, så där får vi inget bidrag. Sen hade vi 4 i som vi Laplace-transformerar på det sättet. Och så slutligen integralen. Då får vi 3 som var 1 genom kapacitansen. Genom s för att vara integral gånger i av s. Och Laplace-transformen av högerledet är 1 genom s plus 2. Då har vi gjort de två första stegen, för vi har både satt in i lika med 0 och Laplace-transformerat ekvationen. Tredje steget då, löser vi den algebraiska ekvationen och vi ser att i av s kan uttryckas på det här sättet. Och vi faktoriserar nämnaren och får då till slut s genom s plus 2 gånger s plus 1 gånger s plus 3. Okej, och här kommer vi till en punkt där vi måste partialbråksuppdela. Vi måste uttrycka det här på ett enklare sätt för att kunna identifiera vilken funktion lilla i av t som har den här Laplace-transformen. Okej. Och då gör vi det, då känner vi till det från tidigare föreläsningar med partialbråksuppdelning, att vi ska ansätta en summa av tre termer, nämligen a genom s plus 1 plus b genom s plus 2 plus c genom s plus 3. Vi har tre stycken distinkta rötter här, minus 1, minus 2, minus 3. Så då ansätter vi det här och så gör vi liknämligt, alltså multiplicerar termen a där med s
plus 2 och gånger s plus 3, b med s plus 1 gånger s plus 3 och c-termen med s plus 1 gånger s plus 2. Då får vi följande ekvation. Vänsterled s, vi kan skippa nämnarna nu för de är samma. A gånger s plus 2 gånger s plus 3, b gånger s plus 1 gånger s plus 3 och c gånger s plus 1 gånger s plus 2. Och så förenklar vi det här lite grann. Vi utvecklar parenteserna. Och så ska vi nu identifiera alla termer som har s-kvadrat i sig. De kommer ge en ekvation, för det här ska gälla för alla s. Alla de som bara har s i sig ger en ekvation och de som har inget s i sig ger en ekvation. Och med hjälp av de tre ekvationerna vi får då, genom att samla s-kvadrat, s och ett termer, ger oss tre ekvationer som kan bestämma de tre konstanterna a, b och c. Och de ekvationerna ser ut så här. A plus b plus c är 0. 1 är 5a plus 4b plus 3c. Och 0 är 6a plus 3b plus 3c. Då kan vi här, vi kan ta tre gånger den första ekvationen och subtrahera från den andra. Då får vi att 1 är lika med 2a plus b. När man tar a plus b plus c gånger 3, då får vi att 3a plus 3b plus 3c också är lika med 0. Och då kan vi ta bort dem från andra ekvationen. Då får vi 1 är lika med 2a plus b från andra. Och från tredje, om vi multiplicerar första ekvationen med 2 och subtraherar den, då säger första ekvationen att 2a plus 2b plus 2c är 0. Okej, då förenklas den andra ekvationen till att bli 4a plus b är lika med 0, eller att b är lika med minus 4a. Sätter vi in det i den andra ekvationen så kommer vi fram till att a är minus en halv och att b är 2 och slutligen att c är lika med minus 3 halva. Då har vi löst det här ekvationssystemet med substitution. Kan vi alltså skriva om i av s, Laplace-transformen av strömmen som en halv 1 genom s plus 1 plus 2 genom s plus 2 minus 3 halva 1 genom s plus 3. Och de här tre kan vi nu Laplace-transformera tillbaka, för de här har vi stött på tidigare. Vi får då att strömmen i av t är en halv e upp till minus t plus 2 e upp till minus 2t minus 3 halva e upp till minus 3t.